Så frågan, är det bra att prata med barn om rädsla? Det är väldigt bra att prata med barn om rädslor, eftersom barn har ju rädslor som alla andra känslor. Och att inte få prata om det blir ju, ger ju en isolerad och ensam känsla i någonting som känns läskigt oftast. Så det är jätteviktigt, det är inte bara bra utan också viktigt att prata med barn om rädslor. Kan det någonsin vara farligt? Alltså farligt kan det inte vara. Däremot så ska vi ju se till att om vi pratar med barn om rädslor som vi också är rädda för, så behöver vi ha pratat med vuxna kring våra egna rädslor, så att vi liksom inte lämnar över våra rädslor på barnen. Ja, men precis. Eller rädsla för något specifikt. Så att, det blir ju ett problem för barnet, för då får barnet så att säga bära, om det nu är föräldrar eller vad det är, rädsla. Men att prata med barn på barns nivå och utgå från barns egna frågor kring olika saker de är rädda för, det kan aldrig vara farligt. Det är aldrig farligt i sig att visa att det här är sånt som vi kan prata om. Har du, jag har jobbat också med barn, så är det en fördom du har mött? För den här idén kommer, den här pjäsen kommer också ur en känsla av att vi pratar för lite om det eller att ibland kan tyckas undan. Det var liksom vår upplevelse. Men är det något som du känner igen? Eller? Ja, alltså i klimatpsykologerna känner jag igen det väldigt mycket. Vi är ute ofta i skolor och väldigt många lärare känner och säger att nej, men vi kan inte prata med våra barn, och det är det, olika åldrar, om det här med klimatet, för att vi vill inte väcka rädslor. Och då har man inte riktigt förstått det här med att barn hör ju hela tiden olika saker. Så att det är inte så att vi väcker en rädsla, utan det är snarare så att om vi tillåter barnen att känna rädslor, så kan barnen förstå att känslor är något som vi känner, men känslor är också något som kommer och går. De försvinner, de är inte där för alltid. Jag har blivit nyfiken, jag vet att du har jobbat med det ganska länge. Och är det något, upplever du, är det liksom, är rädslonivån någorlunda konstant? Går det trender i? Är det liksom, har du en uppfattning om vår tid nu? Jag tror absolut att det går trender i anledningen till att vara rädd. Det är inte, jag vet inte om man ska säga en trend, för det är mer beror på aktuellt, det de hör, eller vi hör, för det handlar om oss också, vi vuxna, i nyheter och vad som händer i världen. Så att trender i vad vi är rädda för går absolut. Sen kan jag inte svara på om det trender i mängden av rädsla, så att säga, eller vilka känslor, för det handlar också om, där finns det trender. Hur vi uttrycker oss, vad vi säger för ord och hur vi liksom använder oss av olika ord för att beskriva de känslor vi känner. Så vi kanske kallar det oro en gång och rädsla en annan. Och, ja, men klimatångest är ju ett sånt ord som inte har funnits tidigare och som många nu använder till exempel. Så, ja. Men är det något, du vet, jag jobbar ju med klimatpsykologer, men är det något som liksom, du märker är större nu? Eller det är liksom, du menar oro för klimat? Ja. Alltså det som är intressant där är ju att i undersökningar så visade det sig alltid att det är väldigt många unga som är oroliga, också vuxna. Men om vi nu fokuserar på unga. Men när vi pratar med lärare och rektorer så säger de att nej, men vi har inga elever som är rädda för det här med klimatet, så vi behöver inte prata om det. Och sen när vi då kommer till skolan så visar det sig att de pratar inte om det, för de ser inte att de har någon mottagare, så att säga. Så att när vi kommer till skolor och pratar med elever så kan de allt om klimat, alltså lite längre upp. De vet jättemycket om skogsbränder och matosäkerhet och massa problem som kommer komma. Men de har inte fått lära sig hur ska vi göra, och de har inte fått lära sig att prata om känslor kring det här. Så de vet liksom bara fakta, och det tycker jag lite blir ett svek från vuxenvärlden, att vi inte lär dem att det är okej att känna känslor när vi står inför ett existentiellt hot, och att vi kan också hantera våra känslor och hantera problemet, och det är dessutom på samma sätt, genom att göra någonting tillsammans med andra. Och det här med tillsammans med andra som ni också tog upp, det är ju något som är väldigt viktigt, att vi människor liksom inte är gjorda för att ensamma behandla eller bearbeta våra svåra känslor, utan vi är gjorda för att ta hand om varandra och vara med varandra och söka stöd hos varandra. Och det är ju det vi behöver visa barn och unga, att vi vuxna finns här, och är du orolig för något så kan vi hjälpas åt. Känna på det. Ja, precis. Och inte vara rädd för känslan. Alltså känslan. Var rädd, ja, exakt. Känslor är liksom signaler. De säger till oss att något blir fel, till exempel att den står och bara samlar. Och då ska vi agera på den känslan.
Och så känslor är inte något farligt i sig. Det är inte känslan som är farlig, utan det kan vara orsaken bakom känslan. Den kan vara farlig. Mm. Men blir för hur jag menar inte så mycket klimatpsykologer. Hur tackar man det? För att jag kan faktiskt förstå på skolan att en rädsla får gå in i det, som man kan känna själv, för att alltså worst case scenario är ganska dålig för alla. Ja. Och hur? Jag tänker apropå det här, att behöva vara klar med det som det är så innan på något sätt, att inte lägga över mina egna rädslor. Men hur tänker du, hur pratar man om det när det är så här, ja, ärligt talat, vi vet inte. Mm. Dels så klar är man ju aldrig, men i alla fall inte när det gäller den rädslan. Men vi vet inte, men det finns ju också, jag tänker när det gäller just den rädslan så behöver vi kunna hantera att vara i ovisshet. Så jag tror att vi behöver förstå att ovissheten i sig inte heller är ett problem. Utan vi vet inte, och det betyder att vi behöver prova oss fram på olika sätt för att göra någonting. Det vi vet är att det är åt helvete just nu och vi behöver göra det åt det. Och att vi behöver göra det tillsammans med effekt. Mm. Så då får vi göra det. Mm. Och det är det också som kan ge både barn och unga, men också oss vuxna, ett hopp egentligen. Hopp är inte något man kan ge någon. Varsågod, här får du lite hopp av mig. Utan hopp är någonting som vi liksom tillsammans får skapa genom att göra någonting åt det som vi är rädda för. Jag tänkte på när vi var ute, vi gjorde workshops med mellanstadieelever i början av den här processen och var ute och hade liksom, ja, på temat rädslor då. Och då fick de bygga statyer tillsammans av den känslan. Och då, jag tror att det var liksom 4 av 5 grupper gjorde liksom skottlossningar. Just det. Och jag tänker, alltså, det är också någonting som bara har liksom åkt upp i, som jag tror nästan är ännu högre just nu. Det kanske inte är de känslor för, men jag bara, alltså, ja. Jo, men den är tydligare. Det är lättare att ha en känsla för någonting som är mycket tydligare. Mm. Så det här med klimathotet är otydligt och man fattar inte vare sig vad man kan göra åt det eller vad det är. Men skjutningar är ju tydligt, och det är också det som pratas om på nyheterna gång på gång. Så det är också det som diskuteras både bland våra politiker och på nyheterna, och det blir något som vi alla går in i, det som diskuteras mycket. Just det. Mm. Och det är också bra att veta att om samhällsdebatten rör sig kring ett problem så speglar det sig ut. Ja, så är det det vi tror är det viktiga. Mm. Det är så funkar hjärnan, att det som vi hör ofta tror vi är viktigast av allt, även om det finns egentligen något viktigare bakom. Mm. Just det. Ja. Jag sitter bara och kollar in, är det någon som har en fråga här? Jag undrar här. Finns det någon generell skillnad i hur man kan bemöta rädslor beroende på om de är obefogade eller liksom konkreta? Jättebra. Eller om det är, som när det gäller klimathotet, så är det ganska mycket maktlöshet som ligger till grund. Finns det liksom olika sätt att bemöta? Det är en jättebra fråga. Vi brukar prata om att klimatångest är en helt adekvat känsla. Det är egentligen inte bara klimatet, för det är ju ekosystem och mycket mer än så. Och det är egentligen inte ångest, i alla fall inte för en psykolog. Men det är en helt adekvat reaktion på ett existentiellt hot. Så det är en helt annan sak än om du är livrädd för spindlar till exempel. I Sverige i alla fall, där vi inte har några så giftiga spindlar. När det gäller rädsla för saker som egentligen inte är så farliga, då behöver vi sakta närma oss det som vi är väldigt rädda för, men med mycket trygghet kring det. Vi kallar det exponering. Inom behandling kan man ha exponering, men man kan också göra det hemma såklart. Men inte snabbt, liksom. Man kan inte ta fram en sån här fågelspindel och säga hej, här, varsågod. Utan ja, men titta på bilder eller läsa böcker om svindlar eller sådär. Börja fundera kring det. Vad är det som gör det läskigt? Och egentligen är det också helt naturligt att vara rädd för spindlar. Och vara läskig också. Men att vara rädd för spindlar, just för att det är ju en överlevnadsinstinkt. Ja. Men när det gäller ett hot som verkligen finns på riktigt, då kan vi ju inte liksom behandla bort det. Eller vi ska inte ens. Utan som sagt, det är en adekvat känsla som vi behöver ha. Den känslan säger till oss, det är något som är fel, vi behöver göra något åt det. Så då behöver vi ju framförallt validera det, alltså bekräfta det. Säga att jag förstår verkligen. Just det vet jag att du pratade om när vi bollade med dig. Att valideringen liksom, något som vi försökte fasta på. Så att man kan... För många unga känner att de blir inte validerade. Mm. Utan om de pratar om det i skolan eller med någon vuxen, så säger vuxna kanske, ja men lilla du ska inte bekymra dig om så stora frågor som klimathotet. Mm. Men det är ju,
Nej. Det blir värre när du blir vuxen. Ja, exakt. Men det är ju helt invaliderande. Mm. För det är ju verkligen att försöka förminska något som är gigantiskt. Och då är det ju mycket bättre att säga, jag kan verkligen förstå att du är orolig för det här. Undra om vi kan göra något tillsammans. Ska vi kolla, ska vi lära oss läsa på om vad vi kan göra tillsammans? För det är ett sätt att vara validerande istället. Mm. Var det ett svar på din fråga? Ja. Men jag blir lite, eller apropå den frågan, lite liksom mer konkret och specifikt. Jag tänker, det finns ju i de här rädslorna som läses, är det ju en till exempel barn som är rädd att få ont i magen och då blir rädd för att få ont i magen och då får ännu mer ont i magen och blir ännu mer rädd. Om man möter det till exempel, vad säger man? Jo, men det är ganska vanligt inom barn- och ungdomspsykiatrin att det är precis så. Till slut blir man så rädd för olika saker så att man isolerar sig för att slippa utsätta sig för de här sakerna. Och dels så pratar man ju om vad är resultatet. Det här med isoleringen är ju få som tycker är ett bra liv att ha. Så då pratar man om liksom vilket värderad riktning kan vi säga. Vilket håll vill du? Vad skulle du vilja om du slapp alla de här rädslorna? Vad skulle du vilja då? Och sen försöker man se vilka steg kan vi ta för att komma dit. Till exempel, jag skulle vilja gå i skolan precis som alla andra. Jag skulle vilja vara vanlig. Det är ju ofta ett önskemål från barn. Och då är frågan, hur kan vi ta oss dit? Jag tittar nästan mer, så här, ännu mer specifikt. Så här, första, jag sitter här med barn, med mitt barn eller en elev som säger det här. Vad gör jag då? Men vad menar du att barnet är rädd för? Om du jag har ont i magen. Jag vill säga att det är ont i magen och jag märker att jag har en ångestreaktion. Vad är det värsta som kan hända om du har ont i magen? Och då kan det ju vara bara att det blir ännu mer ont i magen och liksom inte värre än så. Men då kanske man kan säga, men går det att vara i skolan och ha jätteont i magen? Eller går inte det? Vad händer om man har ont i magen? Det kan ju också vara, men jag behöver gå på toaletten. Då får man ju diskutera, vad kan du göra då? Finns det, kan man vara på skolan och behöva gå på toaletten ofta? Eller blir det helt omöjligt? Finns det lektioner där du inte behöver gå på toaletten lika ofta? Kan vi börja med att se till att de funkar, de lektionerna? Men kan det också vara en hjälp att man behöver få hjälp? För jag gissar att om man har ont i magen, alltså det är någonting man går runt och tänker på. Någonting som rör sig i en som man inte vet hur man kanske ens fattar att man har det i sig. Eller får ord på. Det kan man absolut göra. Oftast så är det bra att börja med, alltså om man är rädd för att vara rädd för att vara rädd för, då blir det bra att börja med vad skulle kunna hända så att säga. Men sen tänker jag att så småningom så behöver jag också se, men ofta så är det så invirat i det där, så att som du säger, personen vet ju inte ens vad det är för någonting. Och kan inte då sätta ord på det. Men däremot, jag tänker till exempel saker man skäms för kan ju vara det är verkligen så invirat så att man liksom, det är så hårt invirat. Så att det liksom. Nu är vi ju mer inne på lite psykologisk behandling, men om vi istället pratar om liksom vardags, då tänker jag att vi behöver hjälpa barn att sätta ord på känslor. Så att vi skulle kunna säga, om jag hade varit med om det, då hade jag nog skämts. Och skämmas, det är så himla jobbigt. Ja. Så att vi liksom beskriver det, inte lägger, du borde skämmas. Inte så, utan jag skulle känna så här. Men vad tänker du att du känner? Så att vi liksom pratar känslor och pratar om vad känslor gör i oss. Var känns de? Känslor känns på olika ställen i kroppen. Och känslor gör olika saker med oss. Skam är ju verkligen en sådär trycka ner känslan, vi vill liksom försvinna och aldrig mer synas. Men att visa på att man själv har haft den känslan också. Ja, och hur det kan kännas. Precis. Och så kan man tillsammans reda ut, för oftast så kanske vi har en lösning som inte är barnets lösning. Och tillsammans reda ut, vad kan man göra då om man känner sådär, man vill helst liksom gömma sig under täcket. Jag bara kom på, jag bodde i ett kollektiv en period och då var det en treåring som bodde där också. Och de hade en väldigt fin kontakt, treåringen och dens förälder. Men så fort hon liksom blev rädd eller skämdes för någonting så kunde hon komma så här till sin förälder och bara, viskade sin skam in i sin förälders öre. Det var så fantastiskt, för att jag hade aldrig kunnat gjort det när jag var liten. Jag tycker att det verkar som att vi är bättre idag på att prata om känslor med barn också. Alltså det kommer ju en massa såna här Disney-filmer och grejer om känslor. Vad händer i kroppen när du är med om det här? Och så någonstans är det väl lite bättre på G än det var tidigare i nästa fall. Är det fler funderingar här? Jag vet inte, det känns som att vi babblar på här. Jag är lite nyfiken på att prata med barn och kanske tonåringar ännu mer kring
fördomar och rädslor för andra människor. Mm. Oftast är det grupper av mm. människor. Hur man pratar om det på ett sätt som leder till empati och inte nedstängning. Just det. I skolorna pratar de ju ofta om det här med polarisering, att det blir så polariserat. Men jag har erfarenheten av att ofta, alltså är det inte så polariserat som det verkar, utan om man liksom går in på till exempel känslor istället så visas det att vi delar ganska mycket känslor. Och jag tänker att även där, att vi behöver liksom se vad är det för känslor. Alltså är det till exempel att man är rädd för den som är främmande, eller är det att man lägger någon slags agerande på den och tänka att alla som är annorlunda än jag, de är såna här. Det där är dessutom en, det kallas cognitive bias, alltså någon slags feltänk i allas våra hjärnor, att vi tror att de som är annorlunda än oss, de liksom har det de gör dåligt, det gör de för att de är en dålig grupp, medan det är någon som är lik mig gör dåligt, det gör den bara för den råkade göra det just i den här situationen. Just det, då kan man se det liksom. Ja. Ja. Men så att försöka liksom hitta vad är det som finns bakom, det tycker jag egentligen också är det bästa när man kommer i konflikter. För konflikter är ofta byggda på känslor. Jag vet ju inte vilken din känsla är om jag bråkar med dig, för då visar inte vi våra känslor. Men om vi lyckas lugna ner oss med den här andningen, precis, så tänker jag att vi kan också fråga, men hur kommer det sig? Liksom, för att jag tänker något helt annat, så vi måste ju tänka olika om det här, men hur kommer det sig? Så kanske vi kan hitta känslor bakom. Du kanske är rädd för något som jag har ingen aning om. Eller en fråga, något man inte förstår hos den andra. Verkligen. Eller att man liksom inte kanske ens vågar ställa en fråga om det. Ja. För konflikter är ofta missförstånd, och då är det väldigt bra att kunna komma bakom det. Så egentligen är det så att det här med att försöka komma bakom det här som visar sig som lite tuff yta, eller liksom lite svartvit yta som tonåringar ofta visar upp, en svartvit yta, också lite som ett skydd för sig själva. Mm. Mm. Det är ett svar. Jag tolkar det ju oftast som att det är en rädsla, särskilt bland tonåringar, där det är rädsla för att vara kompisar. Yeah. Ja, just det. Så om jag accepterar det här, så kanske jag inte vill acceptera det, för då jag vet inte vad de tänker om det här. Ja. Och det där normer eller gruppkonformitet, det är något som sitter väldigt starkt i oss, och det är faktiskt kopplat till skam. Och det beror på att vi är ett flockdjur, så om vi är för långt borta från gruppens normer, då kanske vi blir ensamma, och då på savannen eller så har vi inte överlevt om vi blev ensamma. Alltså det är ju starka känslor kopplat till det. Mm. Och normer, det har ju också med klimatfrågan att göra, för att det är väldigt många unga som känner att nej, men jag kan inte bli den där muppen som ska cykla jämt och sitta svettig på lektionerna och liksom äta vegetarisk mat. Ja, men precis. Så att, då blir det som att de vill göra någonting, men de kan inte ta det där steget, för de vet ju inte att de andra vill någonting, så det blir väldigt svårt att liksom överhuvudtaget agera. Och då bildas den här maktlösheten som jag också pratar om. Att jag ser något som behöver göras, jag skulle kunna göra saker, jag vet saker som jag skulle kunna göra, men jag gör dem inte för att jag är rädd för till exempel att de andra ska tycka saker om mig. Då blir det maktlöshet. Till det här, man kan ju nämna att vi har en workshop som man kan boka också till det här, och då kommer vi jobba med drama och musikövningar tillsammans med eleverna, och tillsammans starta upp en ny rädslokompost är väl ungefär grundformen på workshopen. Så då kommer vi verkligen vara tillsammans med rädslorna och närma oss försiktigt liksom, och på anonyma sätt, att de får uttrycka egna rädslor, kanske skriva på lappar, lägga i en ny rädslokompost. Så det är också ett sätt som man kan liksom vidarearbeta med föreställningen, och en lärarhandledning som också lärarna kan jobba med. Jättebra. Jag har en sista fråga också, som var, för jag tänkte apropå, vi kan lite kolla av en tes, för en tes som vi har jobbat efter är just att liksom, om man ska närma sig något allvarligt, att är att det är bra att använda humor. Jag har också valt en värld som är, alltså det finns humor och också lite töntig, alltså, så att det ska vara att liksom, man får tycka den är lite töntig, den är lite liksom, det är den typen av humor, alltså. Lite serietidning på något sätt. Jag undrar, har du några tankar om det, humor och rädsla? Lek liksom, lek. Men om vi börjar med humor, så är det ju, humor är ett väldigt bra sätt att skapa sig lite distans. Och därför är humor väldigt användbart när vi pratar om lite jobbiga känslor.
Och det gäller ju både oss vuxna och barn också, att genom att skratta åt någonting, då har vi också släppt lite på det här som kan hålla så hårt. Känslor kan hålla väldigt hårt i oss, rädsla till exempel, men om vi lyckas skratta åt det också, så har vi släppt upp lite och då är det mycket lättare att prata om det. Och när det gäller lek så är det ju, alltså barn leker ju hela tiden kring det som de behöver bearbeta. Det är lite som vi vuxna kanske snarare drömmer till exempel. Det är ett sätt för vår hjärna att bearbeta det vi har varit med om. Medan barn leker ut det som de har varit med om. Så lek är en väldigt viktig del i barns liv. Att få lov att leka och få lov att leka det som de som kommer till dem så att säga, så att inte vi vuxna säger nej men nu ska vi leka på det här sättet och nu har vi regler för våra lekar, utan fri lek där de kan få använda, oavsett vad det är de har varit med om, så kan de få använda sig av det och bearbeta det. Och det är ju på samma sätt där, man ställer sig lite bredvid själva upplevelsen genom att leka upplevelsen. Just det, men vi alla lekarna ligger tillsammans, så det är ändå en slags gemensamt validerande av att så här, det här finns, så, men det behöver inte så tydligt. Ja, för det har ju varit en effekt när elever har kommit på den här, att de efteråt så springer de ut i snön och typ börjar kasta, alltså börjar leka. Alltså, det har hänt några gånger. Det är ju liksom... Spännande, det är ju väldigt medvetet att vi kommer göra en lågstadig version också eftersom det har funnits en efterfrågan på det och vi blev nyfikna på det. Men Vi var främst vår liksom, originalidé, det var just mellanstadiet och göra det också för liksom, det är så roligt utmask. Men nej, det är verkligen... Det är så olika hur rädd man blir, alltså så här, vi har spelat för bara sexer, så det var jättetufft och det var, de skrek när du var masken i komposten, och så här, det var verkligen jump scare. Och sen är det bara så här, det är bara, nej, det här är ingenting, och så det är så roligt, det är verkligen, det är så olika ålder och liksom, lokalt också, eller just den klassen kanske, eller olika ställen. Men också att det är ett läge i livet där man liksom både fortfarande har varit barn ganska nyss, men man försöker ta distans till det, så man får inte leka. Och sen så är det jättenoga hur det är för de andra, med de andra, passar jag in? Så det är så liksom många olika liksom, saker att förhålla sig till i den åldern, tänker vi. Jag tänkte att det är därför det är så bra att ni läser upp så många olika sorter, allt från liksom hemska krig till små, liksom om jag har fel strumpor på mig eller vad det var. Ja. Alltså, för det är precis det de hela tiden utsätts för, så att säga. Det kan vara en konstig blandning, men det är lite Och egentligen är det ju inte så konstigt, för vi har ju också det. Vi är ju också rädda för krig och för vad grannen ska tycka om jag har gjort någonting i trädgården eller vad det är. Alltså triviala saker. Vi ska avrunda, men innan vi avrundar, finns det någon sista fråga här eller här? Men ni är ändå kanske en av Sveriges främsta barnpsykologer. Plötsligen blir det. Det blir bara bättre. Annars, jag får bara tacka så hemskt mycket. Tack. Både för att få bolla med dig och för det här samtalet. Ja, men det är jättekul att få följa med.